ja, det är tidig på morgonen, jag är trött som Men i alla fall, nu är jag på väg mot Göteborg för att träffa lite folk. Jag vet inte om vi får gå in på det snabbt eller vi gör, men jag är på väg. Jag ska åka tåg, man tar tåg allt för mycket faktiskt. Jag tror det kommer suga. Jag hoppas man sover några minuter, timmar. Men ja, här är jag. Skövde station. Inte allt för fint. Ja, men vi ses där. Ja, vi är på stationen. Nu ska vi se, hitta lite folk. Träffa. Det. Jag tror inte någon är här än, men vi lär få vänta lite. Vi får se. Tåg. Överallt folk. Jag hatar folk. Säg hej då. Det är Jakob, han som gillar att skrika. Du får göra ett skrik. Nej. Varför du tror? Nej. Jo, skrik då. Nej. Bland allt folk. Gör ett skrik. Vem är det? Va? Vem är det? Inger och mig. Zoom in på Cracky. Vad var det? 1 kilometer kö? Det är lite folk. Tänk att gå in till djuren och random idiot. Ska vi gå och göra det? Jag vill prata med den där killen. Det var första killen vi skrev en autograf till. Han är creeper-kepsen. Han är creeper-kepsen. Egentligen skulle vi fråga om han vill vara med på video, du vet. Vi kan intervjua honom sen. Tjena, Cracky! Tja! Hur mår du? Jag får med dig kameran också. Vi ska bara ta någon som riktigt äckligt ut. Bara fråga varför helvete han står i denna kö. Va? Var är han? Får jag intervjua dig? Vad gör du i kö? Åh jävlar, ja! Åh, det är jag! Herregud! Vad såg du? Det är helt ofattbart! Vad gör de? Nej, jag kommer inte för det här nu. De har ju typ sovit där 2 dagar för de var först, va? Jag skulle ha tältat. Ska jag gå in och så ska jag spela lite Super Mario? Ska jag... Vad kollar du någon lång? Ja, det är jag som är Norrbrinken. Hej. Martin! Få in näshår här riktigt. Jag har också en sån här kamera fast den filmade gult. Nice. Alltså, som jag vet så filmar... Så filmar den inte gult än. Nej. Jakob, varför är du så söt? Jag ska se sig själv. Jakob är som en katt som ser sig själv. Vad ska vi göra? Hur gör vi? Filma till mig. Hur gör vi det här? Det är lång. Det är lång kö. Vänta. Jag har en lösning. Marcus. Jag har en lösning på det här. Åh, vilken söt katt. Vad heter den? Ursula. Vem är det nu? Vem är det? Ellie Power typ. Alltså, nej, inte jag heller. Det här är ju men jag är ju med i skitgruppen med. Nu, det var inte spårvagn vi åkte förresten. Det var en buss. Vad gör de nu då? Så chillar vi igen. Är rötet? Han svarar inte. Gör så nu. Nu! Det är gameplay. Shit vad skakig jag är, kom Jakob. Han har fett grym på att köra alltså. Nej, han ser inte. Du, vi är ju snart framme. Han står där inne med. Jag behöver kamp. Jag har med mat. Jag har med. Så filmar du konversationen bara. Mat! Det kan gå. Ja! Martin, du är så vårt. Kan du läka mitt fint? Nej! Nej! Jakob, säg hej. Helt seriöst, säg hej. Det är suger. Ja, det måste jag säga. Jag har varit här i 2 minuter. Men vad är det? Det var han som satt på tåget med mig. Det var han som satt på tåget. Var det han? Jag tror att det inte var så. I'm just saying. Vad är det för någonting ni kollar på här nu? Säg nu att du kommer ta bort dina djur i Avalon. Jag kommer ta bort en del av mina djur i alla fall. Nej, okej. Vi skiter där. Ska vi gå? Det där sög. Det är ju lugnt. Det är det. Springa.
undrar hur länge min kan filma i rad. Testa. Utan att han dör. Han tydligen kokar. Va? Men måste vi filma upp den? Jag filmar dig hela tiden. Hej! Det må vara styrt. Kolla tändet, han vill där, kolla. Nej, men det är fjärr. Jag drar med mig ett handbagäng. Får du dra din väska i? Det är också filmare. Nej, inte han. Vilka är det här? Arda. Hej, hej. Först var det fel hand också. Hej. Den kör vi. Hej, det är Linus. Vilka är det då? Jag vet inte. Ska man hälsa på? Inte det var fans. Jag vet inte vad det är ni från. Ska man hälsa? Dalarna är rätt tryggt. Men det är inte fans. Nej, det är kanske halv. Hej. Carl. Han är ju till Wii. Ja, hej. Han kollar. Shit. Han biter inte alltså. Carl. Vem är du? Men det är ju Wolf Girl. Ja, men det är hon. Ja, men det är hon. Tjena fan. Tjena fan. Men hej, okej. Ah, dissen. Nej, då. Fast du räcker liksom fram till hela handen. Ja, men jag håller ju kameran i den andra handen. Man kan inte hälsa med vänster. Jag får inte gå iväg när jag filmar folk. Double swag. Men ta inte hennes caps nu, nu är hon jätteledsen. Men hon skrattar ju. Okej. Nej, inte igen. Sexigt. Där försvann Pierre. Jag går efter Pierre, jag orkar inte det här. Vad är det där? Han måste sätta gå dit så att det har i skor kanske. Aldrig. Men vad? Datorer och skit. Ja, det där är ju LCD. TV-apparater och grejer. Jag filmar allt. Jag vet inte. Men vad är det där? Det är ingen aning. Vad är det för någonting? Alltså jag. Space funkar alltid. Select game. De har en B-knapp som fungerar, den kanske jag vill låna. Nej, ja, nu kör vi. Vad händer? Nu spelar du. Nej, det gör du inte alls. Nej, vad händer? Jag tror Jakob förstörde någonting. Oj, sant. Jag tänkte bara... Vänta, vad gör det här? Jag tror Jakob... Du sönder det. Ja, jag tror jag gjorde det. Jag tänkte på allt. Nu ska jag spela. Så här bara, nej, ner med kameran, ner med kameran. Vad gjorde du? Det funkar ju nu. Det är så här. Fan. Jag ska inte spela så. Det är bara... Jag ska inte sitta där, ja. Det var inte meningen. Vad är det där? Det är fredspel. Nu filmar jag. Varför är vi tillbaka i krön på jobbet? För att vi hatar dig där inne. Ja. Det var riktigt tråkigt. Vi ska träffa Filip Winter och ska vi ta på hans hår. Så är det. Så skulle vi göra. Det är bara han som är lite. Det är bara han som bildar. Vi gjorde bara han för att komma ut på det helvetet där inne. Det var förjävligt. Jag håller nog med Jakob där lite faktiskt. Det var ju inte bra. Så mycket äckliga ljud. Jag har aldrig hört i mitt liv. Nej, var, jag ser inte. Nej, nej. Kolla på honom, helt seriöst. Vem? Åh, håll! Jag har folk! Det var folk! Det var folk det här. Jävlar, det är alla filmar här nu. Shit, vad mycket! Folk! Martin, det är lugnt! Men det är lugnt! Jag har inte sett! Hej! Moas! Varför får inte jag krama folk? Vem är du? Nej, du kan gå in. Skriv en bild till mig. Men oh my god! Vänta, jag kan filma när ni kramar varandra. Du var för lång. Jag är för lång. Ja. Han är för lång. Vill du växa lite mer? Ja, Filip! Varför? Filip! Filip! Förra är ditt hår. Åh! Vad gör du? Du måste kolla. Har inte gjort det? Det är så fascinerande. Jag frågar för vi har inte gjort låna min rygg. Eller svara. Är du det? Alltså, Kalle, är det där, nu vill alla ta på mitt hår. Det här är Martin. Ja, det är det. Alltså, shit. Varför har du kramat dig för? Jag är lite långt ner. Ja, de skriver. Ja, det kan vi slå så vid mig.
Här står det riktigt fult folk. Hallå. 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 Hej Danne. Ja, men hallå. Hej Kroven. Var det Mikael? Eller alltså en tips. Tror inte att du slipper krava mig. Ja, det måste filma jag också. Ah, GoPro. Vad är det där? Okej, det har faktiskt hänt så att vi har precis träffat... Du menar att du ska säga vem du är? Att du ska wids. Var det Mikael eller vad? Filma varandra. Han är långt bort. Men jag måste ha nice. Hur länge har ni stått i kö då? Vi har... inte en timme. Vad är för kamera? Jag kollar på den! Vet du, en GoPro. Varför har du en gångjärn där? Gångjärn? Nej, gångjärn ja. Ja men vad är det? Jag har suttit på ett extra batteri så att vi kan filma längre. Smart Mattis. Vill du var är Mikael? Jag behöver en skeps. Vill ni komma in snabbt eller? Jakob, vi går lite efter. Ja, har du redan varit inne? Ja. Vi behöver hans keps. Vadå? Vi gick typ... Kön var... Oh shit! Vi började i mitten och vi bara gick in i kön. Kön började typ där vid den busken när vi kom. Ja, just det. Elisa också. Hej, hej. Nej, Elise. Elise. Ingen Elise. Jo, Elise. Nej, inte Elise. Men Loff har vi en kram. Jag har varit tidig, jag måste känna. Ja, en kram. Nu tar du golvet. Jag vinner. Skriver du snyggt då, Marcus? Skriver jag snyggt? Det funkar inte längre, tycker jag. Vänta, det kommer lägga igång snart. Slicka på den. Nej, jag tar den andra pennan då. Jag har en egen. Ja, ja bra. Var tog Jakob vägen där? Hallå! Tja! Alltså, jag har inte lärt mig filma, jag filmar det här. Så ska den vara. Jag är här igen. Jakob igen! Känner ni igen? Så vi köper en sån här mining pick, Jakob. Vi ska inte in. Så ger jag någon idiot med den. Men det är synd att de inte har diamond, jag vill ha diamond. Men så tänker vi komma ett fan så sticker det ett sved. Marcus är fast. Nej. Jag vet inte om vi kommer höra så jävla mycket här inne. Hello! Skrik, hello. Jakob får göra ett skrik. Nej. Vi vill ha... Ah! Oh, där kom han. Kan du ta på hjälmen så jag kan få en kram? Alva inne. Slandet har vi. Så. That's how we people in Norway do. Långt där uppe. Där är det. Shit vad skakar när jag filmar. Alltså jag kan ju inte hålla still kameran. Folk plockas. Jag har gått ut ifrån vad som man kallar det. Helvetet, Auschwitz, vad som helst. Men shit, varför? Oh, ja, oj, jag filmar utan att ta bort det. Ja, det var kul. Förpillat sol idag. Förpillat soligt. Vad heter du på Minecraft då? Vicky Cool. Vicky Cool. Och du? Ha? Du spelar Minecraft? Ja. Vad heter du? Sweetsamtry. Och du? Elias Aptonen. Squeewee. Ja, du får inte vara med. Kromien. Nej. Du, kör och hoppa. Kör också. Hoppa i vattnet. Vänta.